Den svenska demokratin har just fyllt 100 år. Och en av dem som var med och förlöste demokratin, det var journalisten och författaren Elin Wägner. Hon var en besvärlig röst i sin samtid och är rätt besvärlig ibland idag också, om vi ska ta henne på allvar. Men det är ju det som gör henne så spännande. Hon föddes 1882 och dog 1949. Som ung journalist så var Elin Wägner rent av motståndare till allmän rösträtt för kvinnor. Hur är det möjligt? Hon förknippas ju med rösträtten. Hon skrev den mest berömda romanen om rösträtten, Pennskaftet från 1910. Och på den mest kända bilden av henne så står hon och tittar upp på en hög trave pärmar med insamlade namn för rösträtten. Men det var så att som ung journalist så var hon mycket påverkad av Ellen Key och gillade Ellen Keys idéer om den kvinnliga särarten. Och Elin tyckte att kvinnor borde hitta andra sätt att göra politik än männen. Men till slut så föll hon till föga och menade att vi får väl acceptera rösträtten som en sten på vägen, eller en byggsten på vägen. Feminist blev hon tidigt. Som ung hade hon gärna velat bli präst, precis som morbror Alfred. Men som det nu var så fick jag inte predika ens på lek för mina syskon. Men hon började tidigt att skriva och hon var ärelysten, inte bara för egen del utan för alla flickors del. Hon ville ta studenten, men hennes pappa läroverksrektorn sa nej, han trodde inte på högre utbildning för flickor. Och Elin bråkade inte, men behöll hela livet ett bildningskomplex. Det hjälpte inte ens att hon kom in i Svenska Akademin som andra kvinna efter Selma Lagerlöf. Alla hennes kamrater där, de var ju män och de hade utan undantag akademiska examina. De flesta var professorer. Men hon gjorde ju kometkarriär i alla fall, mycket tidigt som journalist. Och hon började på Helsingborgs-Posten och där mötte hon sitt öde första gången i form av redaktionssekreteraren Nils Hjalmar Jönsson. Ni behöver inte lägga honom på minnet, för han var ett riktigt första klassens fäben. Han svek Elin grovt, han krossade hennes hjärta och han kastade ner henne i en hemsk depression. I ett halvår låg hon till sängs och hon hade nog tynat bort om det inte hade varit för en annan ung kvinna, nämligen pigan Linnea Johansson från Julatorp utanför Växjö. Hon satt vid Elins sida, hon matade henne med sked och hon muntrade upp henne med skämt. Och Elin återvände till livet och sa till Linnea att när jag har kommit på grön kvist i Stockholm och tjänar minst 450 kronor i månaden, då ska du komma till mig och bo och hushålla åt mig. Och så blev det också. 1908, det var Elins första stora år. Hon var redaktionssekreterare på tidningen Idun. Hon skrev extra i Dagens Nyheter. Och hennes roman om kontorsflickorna, Norrtullsligan, hade just kommit ut. Och 1908, det är också året när Elin Wägner blir rösträttskvinna. Och så fort hon har kommit med i rörelsen, då tycker hon på sitt typiska vis att det går för långsamt. Hon vill raska på processerna. Hon är alltid otålig för resultat. Och själv så gillar hon de engelska suffragetterna. För hon beundrar deras religiösa lidelse och tycker att de har ju spännande metoder. De svenska rösträttskvinnorna vill för död och pina inte använda sådana metoder. De vill inte demonstrera på gatorna, kasta sten i skyltfönster eller bomber i brevlådor eller klippa av telegraftrådar eller använda det hemliga vapnet att gräva upp golfbanor. Men allt det där tycker Elin är stiligt. Men riktigt så uppträder inte damerna i hennes roman Pennskaftet. Utan där lägger Elin Wägner vikt vid att framställa kvinnorna som riktiga kvinnor, kompletta med kärlekssorg och brustet hjärta. Där spökar den där Jönsson. Kvinnorna i Pennskaftet drömmer om hem och barn
och man och vackra hattar. Rösträttens garderob är en större mission än man kan tänka sig. Vår popularitet beror i viss mån på den, säger en av ledarna. Elin Wägners starka intresse för fredsfrågan väcks i rösträttskampen. När första världskriget bryter ut 1914 stannar rörelsen av. Och kvinnorna borde lojalt sätta sina små frågor på undantag till skillnad från den stora viktiga frågan om nationen och kriget. Det här säger den konservative riksdagsmannen Rudolf Kjellén i ett tal 1914. Och då säger han också att vad som behövs i svensk politik är inte mer kvinnor utan mer män. Och det var tidstypiskt. Att jobba för freden i Sverige var tungt. Elin Wägner tyckte att de neutrala svenskarna, som ju var omvärldsberoende, men de verkar inte medvetna om det, säger Elin. Det klingar ganska modernt i våra öron. Att svenskarna var arroganta och slöa, som om kriget inte alls gällde dem. Och hon skriver till Ellen Key: folk vet så lite och vet så fel. Det förbannade Svenska Dagbladet göder dem med gift. Jag sörjer över att svenskarna är så bakom, har så lite entusiasm. Vi är som ett godståg med ett dåligt lok och sekunda kol. Och jag känner mig som ett litet stycke kol som brinner upp i ångpannan utan att tåget går fortare för det. Elin Wägners feminism är alltid kopplad till hennes radikalpacifism och det gör henne besvärlig, inte minst under 30-talet när Hitler rustar och Stalin. Wägner hatar Hitler men hon är pacifist ändå och det sägs att hennes hållning spelar nazismen i händerna och det kanske är så. Det var inte lätt för henne heller. Hon är ju medveten om hotet mot judarna i Europa. Hon har judiska vänner både i Sverige och i Tyskland och Österrike. Och hennes exmake, kritiken Jan Landqvist, han har däremot blivit imponerad av Hitler och det är ett stort bekymmer för Elin. Och när John har kommit ihop sig med deras gemensamma gamle vän, förläggaren Tor Bonnier, då blir Elin mycket ledsen. Så hon skriver till John 1938. Man ska väl inte utan tvingande skäl bli ovänner med judar nu, när det är så modernt att kasta sig över dem. Och de är ömtåliga som ägg. Förresten är vi alla ömtåliga som ägg. Man är ett ägg bland ägg. Elin Wägner var pessimist. Hon tyckte inte folk såg längre än näsan räckte. Och så här skriver hon i ett brev: jag är mycket pessimistisk allra innerst. Men jag har märkt att när förtvivlan når en viss punkt så är det lätt att falla över i en, inte optimist, men halvt trotsig handlingskraft. Man står inte ut med att göra ingenting. Och så var det alltid. Hon reste sig alltid upp och manade till att försöka göra någonting. Hennes känsla för miljön väcktes tidigt. Då handlade det om hennes barndoms skogar runt Prostgården i Tolg utanför Växjö. Och hon är bara 15 år när hon skriver en novell där hon skäller på domänstyrelsen för att de vill kalhugga halva Småland. Hon ser tidigt slöseriet med naturens resurser. Och redan 1924 så skriver hon i ett kåseri i tidningen Tidevarvet om slöseriet med råvaror. Titeln är Lampan och världshushållningen. Och hon varnar för rovdriften. I allt snabbare takt förbrukas råvaror. Allt mer glupska blir behoven för att hålla det flygande, farande och producerande igång som sker i västvärlden. Det är väl ändå våra frågor också. Kåseriet avslutas med att handla om vardagens billiga glödlampor.
producerade för att snabbt gå sönder. Och nu tänker fabrikörerna rent av förkorta lampornas livslängd ännu mer. Men vi kan inte skylla på fabrikörerna och kapitalisterna, menar Elin. Därför att vi vill ju ha de här glödlamporna. Vi är alla indragna. Nu för tiden borde vi ju veta det. Men det är inte lätt. Och Elin Wägner pekade på det här för 94 år sedan. Under nästa brinnande världskrig, 1941, så skriver hon sin debattbok Väckarklocka. Den blev inte populär och skrämmande modern är hon när det gäller synen på miljön och hur allt hänger ihop. Människan har stört jämvikten i naturen och uppträder nu själv som ett skadedjur, skriver hon. I några kapitel så känner vi igen oss själva. Här låter hon några kvinnor diskutera vad är hög levnadsstandard. Och de kommer fram till att rent vatten och ren luft, det är levnadsstandard. Liksom glada grisar och hönor och närproducerade ekologiska grönsaker. Och 80 år innan någon brydde sig om det så talar hon också om rättvisa. Till hälsans krav måste läggas samvetets krav. Så länge det klibbar blod och tårar vid apelsinerna och aprikoserna på vårt bord, kan vi då tala om hög standard? Nu fyller både kvinnornas och männens rösträtt 100 år. Det är inte säkert att Elin Wägner hade tyckt att det var så mycket att fira. Vad har vi använt rösträtten till, skulle hon fråga. Hur har vi brukat demokratin? Jorden ligger ju förödd och förrådd. Själva atmosfären tunnas ut. En pandemi lamslår hela världen. Och de gamla vanliga orättvisorna består bakom pandemin. Och krigaren, han tar fortfarande strupgrepp på modern och barnet. Vad gör vi åt allt detta? Det frågar den besvärliga Elin Wägner.